13,55, vad säger den? En bapp läsk innehåller 20 flaskor. Så jag skriver 20 stycken flaskor. Och varje flaska innehåller en tredjedel liter. Så varje flaska. Varje flaska är en tredjedel liter. Varje flaska. Kanske ni vet redan hur det ser ut. Så gör vi så här. Hur många liter innehåller flaskorna tillsammans? Svara både blended form och broken form. Så vi har en tredjedel av 20. Då har vi en tredjedel. Multiplicerar man 20. Då har vi osynlig ettan där. Så har vi 20 tredjedelar. Det här är broken form. Vi ska svara i blended form. 20 tredjedelar. Vi ska dividera den. 20 dividerar med 3. Är det 6. Och sen har vi, hur många har vi kvar? 2 tredjedelar. Så 6 stycken, 6 liter och 2 tredjedelar. Är egentligen innehåller i en back läsk. Och vi måste skriva enheten. Det är jätteviktigt att ni skriver enheten. Liter där.